Brottstein till Föringen, Bergen för bollen borster och så kommer det knallhårt skott där men Jens Marsten han hungrar läser det upp och bjärgar och i stolen står det en praktfull bjärgning. Jens Marsten rullar bollen ut till Thomas Eli, spelar bollen stått till Johannes. Han har länge Alvering, går man efter vänster så är Kari tegrar ner här. Han släpper läser att Vaimo måste och mannen sänder bollen in i Brottstein. Här kommer Tarstel, han langar till, bollen